Hej och välkommen på andakt den här onsdagen 21 juli. Jonas Bergsten heter jag och roligt att du vill vara med oss. På söndag så är temat andlig klarsyn. Och har du glasögon som jag så vet du, om man liksom inte har putsat dem på ett tag så blir det lite suddigt och det blir diffust och svårt att se. Och man kan säga att på samma sätt är det andliga sättet, om det blir smuts och lort så blir det svårt att se klart. Och det är så viktigt att vi får ha en klarhet i vår syn, en klarhet även i andligheten. Och därför är det så fint att vi har de här andakterna. Vi fortsätter under sommaren och får liksom ha fokus på det som är riktigt och det som är rätt. Och de texterna som är från Bergspredikan nu på söndag, Matteus 7. Och det handlar om om faktiskt falska läror och så. Jag ska läsa från Matteus 7 från 15 fram till vers 21. Var ständigt på vakt mot falska profeter. De kommer till er klädda som lamm, alltså yttre fromma uttryckssätt. Men i sitt inre är de rolyssna vargar, hungriga att liksom plundra och förgöra. Och står det på deras frukt. Ska ni klart och tydligt känna igen dem? Man plockar väl inte vindruvor från törnbuskar eller fikon från vilda tistlar? På samma sätt bär ett friskt träd god frukt, medan ett sjukt träd bär dålig frukt. Ett friskt träd kan inte bära dålig frukt, inte heller kan ett sjukt träd bära god frukt. Varje träd som inte bär god frukt huggs ner och kastas i elden. Alltså ska ni klart och tydligt känna igen dem. Alltså de falska profeterna på deras frukt. Inte alla som säger till mig, Herre, Herre, ska komma in i himmelriket. Utan den som gör min himmelska faders vilja. Här har vi två stycken upprepningar faktiskt var på sin vakt. Och allt som sägs i en predikstol eller sägs av någon som är en präst eller säger sig vara andlig behöver inte vara riktigt, utan det är viktigt att vi faktiskt prövar det mot Guds ord. Så även det jag säger här får du pröva mot Guds ord. Och idag så tänkte jag faktiskt har jag med mig ett par handskar för det krävs för att illustrera. Här säger faktiskt Jesus att man plockar inte vindruvor från törnbuskar eller tistlar. Och det är ju den typen, nu tror jag plockar en, om du kan se den, ser de här taggarna. Och det här är en rosenbuske, inte riktigt törne. Men i Israel så finns det, växer det väldigt mycket törne och man använder det för att liksom bygga, när man är ute med fåren så kan man använda det för att göra temporära som fårfållor och så här. Men det finns väldigt mycket i det torra klimatet sådana här taggiga buskar. Och ordet för liksom törnbuske, om man översätter grekiskan rakt av så är det en extrem buske. Och det kommer från ordet spets. Som är ju en extrem. Om man tittar på den här spetsen så är det att man drar någonting till sin yttersta spets. Och därav törne. Det grekiska ordet för törne. Och man skulle egentligen ordagrant kunna översätta. Man plockar väl liksom inte vindrummen från extrembuskarna. Alltså de är vassa taggar. Och tistlar. Den motsvarigheten som kanske vi bäst har här i Sverige är ju nässlor. Och har du rensat ogräs och grejat, liksom gått i gräs och känner så är det här någonting som sticker och gör ont när man tar på. Och de här två liksom, egenskaperna använder Jesus när han liknar falska lärare och falska profeter. Att det är någonting som är taggigt, alltså man tar någonting till sin yttersta spets. Man tar en lära och så tar man liksom bara den och för den till sin extremitet. Alltså det kan vara någonting som är sant. Alltså Bibeln talar både om nåd och sanning. Men om du för, liksom tar bort allt som har med sanningen och bara talar om nåd. Då kommer det till en extrem lära som har att göra med att det finns inga regler, ingenting. Samtidigt kan du också ta sanningen och gå in på liksom bud och regler och så för det till sin extrem. Och tar du bort nåden så hamnar det till en oerhört hård legalistisk lära. Men båda två
drar man någonting till sin extrem. Och det här gäller egentligen vad som helst. Om man plockar bort någonting, liksom, ofta finns det två sidor på ett mynt i mycket av bibliska sanningar. Det finns liksom en väg på mitten och man kan hamna i ena eller andra diket. Och det här pratar Jesus, och jag tycker det är så fint illustrerat att vi faktiskt också klart och tydligt kan känna igen på frukten. Alltså någon som är, om det är liksom tagg och det människor sticks på den predikanten, någon som, det är ett spår av människor som blivit sårade efter, eller någonting som, och de här olika växterna har också en förmåga att breda ut sig och trycka undan andra frukter, och liksom, ogräs har ju den förmågan att liksom trycka undan det som ska växa där. Så att det är också en liksom liknelse i hela, människor som tar över och trycker ner och trycker undan, och det är stickigt och man liksom, det bränns runt omkring, det kommer som ett spår av det. Och sen finns det ju ingen människa som är felfri, utan vi alla gör ju fel och råkar säga saker och ting som inte var rätt. Men alltså, om man ser en tydlig liksom, spår av liksom, att det alltid kommer liksom, konflikter efter att någon har varit i kontakt med någon, så är det liksom, någonting man får faktiskt dra öronen åt sig och liksom, och kanske liksom vara på sin vakt lite när man, vad den läraren är eller vad det sägs. Och det är inte så, det sorgliga är att på slutet här läste vi, inte alla som säger herre, herre. Så här har vi faktiskt någon som liksom på något vis dubblerar herre, herre. Alltså på något vis säger att det här är verkligen gudomligt. Det här är, så här står det i Bibeln, så här är det. Eller så här är Gud. Och man alltså på något vis tror, nästan har lurat sig själv också i att så här är det. Men när liksom Jesus sen kommer till slutet på bergspredikan, så är det liksom två stycken liknelser. Vad vi bygger vårt, en husbyggare, vilken grund är det vi har? Är det på klippan Jesus eller är det på det jordiska, det mänskliga sanden? Och det är samma livets stormar som kommer med regn ovanifrån, flod som försöker dra undan till och med fundamentet och grunden, och vinden mot sidorna. Och samma livets stormar kommer både på den som tror och den som inte tror. Men den som bygger på klippan Jesus, på hans undervisning, den står fast. Och när man sammanfattar hela liksom, tron, vad handlar det om? Det handlar om att älska Gud och att älska människor. Och att Jesus definierar också att älska Gud är att hålla hans bud. Alltså försöka leva. Vad säger Jesus i den här frågan? Så vill jag försöka leva. Så vill jag vara. Och jag vill också älska människor. Jesus älskar alla människor. Och jag vill också älska varje människa. Jag vill vara förlåtande. Vill vara liksom, och i det här begreppet nåd och sanning, så står det alltid tillsammans i Bibeln. Det står nåd och sanning. Och nåden kommer alltid först. Hur vill du bli bemött? Jo, man vill ju bli bemött att faktiskt folk säger som det är. Men man vill också att folk säger det i kärlek. I nåd. Alltså nåd och sanning. Det går att säga saker i sanning men utan nåd. Och det går att säga saker i nåd utan sanning. Men nåd och sanning behöver ha. Och få säga det i en rätt balans. Och i hebreiskan är också nåd i plural. Nådar. Mycket nåd och sanning. Så där är vi ska ta och få be tillsammans Herrens bön. Och vi får tacka det. Inga Lill har varit i vår församling, varit på sjukhus en lång tid, men folk fick komma hem bara häromdagen. Så det tackar vi Jesus för att hon får vara hemma igen. Och du har säkert saker som ligger på ditt hjärta. Och vi får ta en stund och få lyfta det till Jesus. Jesus, jag tackar att du är här just nu. Och tack att du vill möta min vän som lyssnar just nu, som ber till dig. Och tack att inget bönämne är för stort eller för litet för dig. Tack för att komma med allting till dig. Tack för att du varit med Inga Lill och hon fått komma hem här. Du ser andra som lider av sjukdom och när man inte riktigt vet vad det är för någonting. Att du ska få komma med liv och hälsa. Vi ber om dig, Jesus. Och jag tackar dig, Jesus, att du är vår fader, du som är i himlen. Vi ber att låt ditt namn få bli helgat, låt ditt rike komma.
Låt din vilja ske här på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Nu på söndag så har vi gudstjänst inne i Årjäng klockan 11. Och den kommer också sändas via webben. Och även förra gudstjänsten som vi hade här ute i Lilla Sundsbyn hos oss. Jag tog och spelade in en kort version av predikan efteråt. Sen finns också, om du bara bläddrar neråt här på kanalen, så finns söndagens predikan. Men nu på söndag så är det Lennart Johansson som predikar. Och i den här bygden så heter man Lennart Johansson, så är man, då man nästan bestämd att få bli predikant. För jag tror vi har, han är den fjärde personen som just heter Lennart Johansson som brukar predika här i bygden. Men det här är Lennart Johansson från Småland. Och jag tror det är första gången faktiskt han predikar här i Årjäng. Jag tror det är så. Och han har kopplingar med Viola Brage här. Och sen har vi även Anna Martinsson som kommer med och spela. Hon spelar piano, fantastiskt duktig kvinna. Så hon kommer också om ett par söndagar, en söndag kväll hos oss ute i Sundstabyn och har en pianokväll. Men nu på söndag klockan 11 så är det gudstjänst inne i Årjäng Ekumeniakyrkan. Och jag vet att det är lite folk som kommer på besök också, på goda återseenden. Så att kom gärna in, du kommer inte bli besviken. Och har du inte möjlighet att komma så sänder vi också live via på Facebook och på YouTube, så finns där också. Till sist vill jag bara få skicka med dig Herrens välsignelse. Jag ber att Herren ska välsigna dig och få bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gott att du vill vara med på den här andakten, och vi syns vidare. Var välsignad där du är. Hej då.